väg i huvudet av de här. Jag testar med en annan, nämligen att stoppa huvudet under vattnet. Ta ett litet andetag så gör vi det här på söndag. Okej? Okay? Och så blåser vi under vattnet. Så här. Är ni med? 1, 2, 3. Snyggt. Nu är det lite för nästa steg. Häng med ner igen. Där går det till när man simmar på riktigt. Du har precis tagit den första stegen. Snyggt jobbat.